Nu är det dags att söka efter Pfalz bästa Pinot Noir-producenter. Pinot Noir, det kallas i Tyskland för spätburgunder. Och under de senaste åren här nu så har spätburgunder seglat upp till att bli den andra mest odlade druvan näst efter Riesling. Vi kommer med husbilen in i Pfalz söderifrån eftersom vi kommer från Alsace. Vi ska besöka ekonomirat Rebholz i den lilla orten Siebeldingen. Och här gäller det att parkera husbilen efter gatan. Det blir perfekt. Tror det in här. Rebholz, de är med i VDP. Det betyder att de är en av de 200 bästa producenterna. Are you certified in biodynamics? Yes, yes. By respect. Hans Jörg Rebholz har under 2000-talet varit en av de absolut bästa sektproducenterna i Tyskland. Han gör också alldeles utsökta Rieslingviner. Men den här gången är det spätburgunder eller Pinot Noir vi tittar på. Och sekt får bli ett eget kapitel. Idag ska vi titta på spätburgunder eller Pinot Noir. Och det är sonen Hans Rebholz som har specialiserat sig på det. Hans, han har varit i Bourgogne och Alsace och studerat Pinot Noir. Och där har han lärt sig om vikten av att man har rätt markförhållanden för druvan. Geologin och markförhållanden har väldigt stor betydelse för hur bra vinerna blir. Och de bästa Pinot Noirerna, de växer på musselkalk. Och för Hans var det en ny kunskap och han upptäckte ju ganska snart då att det var långt ifrån alla Pinot Noir-stockar de hade. Men med den kunskapen så finns det en väldigt god utvecklingspotential för Rebholz. Så Rebholz bästa Pinot Noir, de har vuxit på musselkalk. Jäsningen sker på fat. Ungefär 30% tillåts att genomgå malolaktisk jäsning. Det färdigjästa vinet lagras på faten på jästfällningen. Och utav de vinerna så är det ungefär 25% som uppnår den högsta kvalitetsklassen i VDP, Gråsegeväx eller GG. Och vi fick reda på att årgången 23 kommer att bli ett alldeles utmärkt år. Medan då 2021 var ett riktigt besvärligt år. De fick göra en specialväsning för att det året var de väldigt hårt drabbade av svampsjukdomen mildo. Hans tror inte på skruvkork utan han litar på naturkork som ger en viss syrepermeabilitet så att vinet mognar bättre. Så provar vi lite viner. Hans Jörg, han serverar då en god sekt och ett antal högklassiga Rieslingviner. Sedan tog Hans över och presenterade först en väldigt god Chardonnay. Och därefter fick vi prova tre stycken spätburgunder. Den första spätburgunden var en 2021. Den var en ljusröd, intensiv fruktig doft av jordgubbe. Och en intensiv fruktig smak och en lång härlig eftersmak. Det var ett riktigt gott vin när vi gav det 16 poäng. Sen fick vi prova en spätburgunder 2019. Det var mer mogen röd doft, lite mer dämpad i smaken, lätta tanniner och en lång eftersmak. Det fick 14,3 poäng. Sen fick vi smaka en spätburgunder från 2018. Det var en doft av mogna mörka bär. I munnen var det mogna bär med ektoner. En lång eftersmak med ektoner och krita. Den fick 14 poäng. Men det är allt för den här gången. Nästa gång så dyker vi ner och tittar lite grann på sekt. Under mer än 10 års tid har jag besökt vinproducenter i olika länder. Och det har blivit artiklar, provningar och YouTube-filmer.